Som ni alla vet så varje gång det händer mig något så ringer 112. Och den här gången var det faktiskt allvarligt. Fucking jävla fan kom. Yes, hello. Mr. Bandera. This is Hanna Widerstedt from Sweden. Yes, hello. You see, I drink the refrigerante Antogalante and my boyfriend says it's nice because I want to get drunk and now I realize it is for the car. It's benzene gas. What? You don't understand what I say? No, I don't understand what you say either because your English is the... Men de jävla spanjorjävlarna fattar inte ens svenska. De har inte ens en svensk kundservice. Vet de hur många turister det kommer hit som gör illa sig? Man måste ha en svensk kundservice. Yes, I can yell at you because you don't even know English. What ambulance kille don't know English? No, you have to... What? Yes, I need the ambulance here. Right now. No. You just talk shit. You are the worst fucking ambulance killer ever. I fuck you and your mother and your fucking Christian fucking halsband. I shit. Helvete. Oh, jag går och spyr istället. Oh, helvete. Här ligger man och tar det lite lugnt för att ha varit förbannad i flera veckor i sträck. Ska ni riva stället eller? Nej fan. Vad har du gjort? Nej, ingenting. Jag ska ta henne. Du ska gå för restaurang. Ja. Jag ska bjuda. Seniga jävel. Ja, ta på den nu så drar vi. De är klara för att dra. Skynda dig på. Ja, det är hon då. Det var ingen direkt nyhet om att Jocke skulle svina i huset. Han gick runt och kissade. Han är verkligen en gris alltså. Vad är det här? Jocke, vad har du gjort? Nej, byter låset bara. Brukar sätta bort nyckeln ur. Igen? Ja. Vad får du betala för den? Det är därför du betalar den här gången. Men jag har en jättekort. 360 euro bara. Du ser hur mycket fina verktyg han har. Du, jag betalar inte 4000. Du har så mycket nyckeln. Nej, men det är inte 360 euro. Det är typ 3200 spänn bara. Jag går upp och lägger mig. Ja, men hade du på oss? Nej, du får betala det. Jag går upp och lägger mig. Jag har en jättelitt kort så det är ju för sent. Jag är bakis in i helvete. Jag går och lägger mig nu. Ja, jag har en jättelitt kort. Sluta. Ja, Martin, du måste springa ner och köpa sprit. Det är helt blankat nu alltså. Martin. Nej. Jag lånar ditt kort och springer ner bara. Ja, andra dagen så tänkte jag lägga mig och sola på gräsmattan. Och då kände jag att det började droppa uppifrån. Vad gör du? Va? Står du och pissar på mig? Nej, jag var en fågel. Det är piss, Jocke. Jag har fågelkiss, ja. Alltså, jag skulle... Du är ju sjuk i jävla huvudet på riktigt. Står du och kissar på mig? Nej. Nu... Fy fan, vad äckligt. Det var en fågel, han stack upp där. Du kan fan... Lär dig lita på mig någon jävla gång.
Så jävla äcklig är du. Usch. Hörru, pissa Nissa. Låt mig vara. Ja, nej, du kan inte lägga dig. Jag sover med ditt... Nu är det ju fan piss på dig. Jag skiter då. Jag orkar inte med dig längre. Så jag bryter ihop snart. Jag fick en ganska bra bortamatch igår och kom hem på morgon. Nej, men det var ju helvete vad du grisar alltså. Vad håller du på med? Jag äter frukost. Vart har du varit? Jag har varit bortamatch igår. Mot Tyskland eller? Vad fan menar du med? Ja, hörru du, Himmler. Gustav har ju varit på någon nazifest. Han kommer in som en jävla SS-soldat. Vad menar du med? Einstein ska utstå hux! Vart har du varit? Hitlers bunker. Vad fan menar du? Du kan ju köra tysk pass om du vill. Fan glor du på? Och kolla dig i spegeln hur du ser ut istället. Ja, det är ju fan att man inte kan lita på folk alltså. De har kritat ner hela jävla ansiktet med en jävla tuschpenna alltså. Jag ska fan klippa varenda jävla tysk. Nej men vad fan! Ditt jävla svin, vet du, nu ligger du jävligt risigt. Jag fattar inte, hur kan han anklaga mig när jag liksom inte ens har varit med honom? Jag vill inte ens veta vad Gustav gjorde igår. Jag misstänker att Gustav har legat med tyska bögar. Vad är någonstans? Du ska till stranden, kolla vad blek du är. Du ska få lite färg nu. Vad har du tagit mig någonstans? Ja, till stranden. Vad är jävla strand? Vad tror du att jag... Kolla, det är jättefint. Tänk inte vara på någon jävla strand. Det är väl hemskt. Ja, men du är ju jätteblek, titta. Du måste ju vara i jag solen. Jag är inte blek. Du är inte åkt. Han är blekare. Ja, knappt. Hans hår kanske. Det är ju lätt när man sitter i solen och super och glömmer bort hur mycket man dricker. För det blir så varmt och man blir liksom lite yr då. Här kommer Jocke! Jag kostar ju på mig en födelsedag liksom. Det är tråkigt att fylla en gång om året liksom. Varför kan man inte få fylla fler? Det här är ju liksom min 20:e födelsedag den här året. Jag brukar alltid ordna det på krogen. Jag missförstod ju lite där nere när dansarna hade någon show. Jag trodde ju det var att alla skulle dansa. Rednecks, det hugger ju lite i benen då att man vill röra sig. Det var ju katterna i Jong, eller vad han heter. Jag tycker en normal dagsfylla är liksom ett par hundra euro. Oh, jävlar. Hur är det? Jag bara betalar, vet du. Gör det. Betalar man nöjd? 408 euro, det är fan 4000 spänn. Jag ringer Martin. Jag var hemma och tog en siesta så fick jag ett samtal av att jag var tvungen att komma och ta en nota. Och Jocke bjöd på taxi så jag åkte dit. Men jag fick ju betala taxin ändå när jag kom fram. Tja, är du hemma i huset eller? Ja, kan du komma ner till... Vad heter det? Little Brazil i stranden på Playa de Ingles där. Hooters är det. Ah. Ah, ja, men jag betalar taxi om du kommer. Ja, ah, du måste lösa en grej där. Jag har kört ihop så fan alltså. Ja, ah, ta med kortet alltså. Nej, nej alltså. Nej, det är inget dumt alltså. Ja. Ah. Jag har kört ihop såhär med notan, alltså det är 4000 spänn. 24,000! Har du kört för 400 euro? Ja! Ja! Yeah. Oh, sluta klaga och betala nu för det. Nej, får du betala själv. 24! Nu betalar du det, vet du. Annars kommer du att lilla på grillen, du kommer den i scen, jag jävlar. Men du får igen det sen alltså. Det är något fel alltså, jag har försökt förklara att jag inte har beställt det här, men det är nog lyssnat på det. Det blev ju 84 drink och jag har tydligen bjudit rätt mycket folk där nere. Du får ju ta det här kortet. Gå in och fixa det här. Går det fint?
för helvete! Va? Vad gör du? Vila lite. Nej, för fan, gör du där Red Bull? Ja. Du spyr direkt, det vet du. Nej, jag tar hela. 20 cent. 20 cent på the clock. 40 cent. Jag tar hela nu. I take your soul. Nej. Du är skitdålig om du dricker. Nej, jag tar hela. Ja, om du tar hela så åk flyger jag som jävla fallskämsskit. För du spyr av en klunk. Jag tänker inte åka den där. Åker inte du? Den där kommer du få plastikoperera ditt ansikte, vet du. Ja, jag tänker inte åka. Kan du... En minut bara på mig. En minut? Ja, sen åka. Ja. Få se. Ja, få se. En minut? Jävlar. Ja, jag åker om en minut. Ja. Det är dumma med så här dagsfyllor är att man slår såna här jävla dumma vad. Nu slår ju vad med Gustav att det skulle hoppa paragliding eller vad fan det heter efter någon båt. Det går ju liksom inte att ändra sig när man har lovat Gustav någonting. För det tar ju, som han säger då, hus i helvetet. Vad bråkar ni om? Ja, han har ju tvingat mig att åka upp i såna jävla... Du ska också åka, vet du! Du, jag ska fan inte med! Nej! Ja, jag slår ju vad med Jocke. Självklart fick jag ju stryk som fan alltså. Men såna jävlar som inte håller vad de lovar, det är fan inte okej alltså. Ja, nu drar vi. Nej, men jag tänker inte göra det här. Jag tänker inte gå in där och koppla på alltså, någon jävla barn. Sluta tjura för fan! Vadå tjura? Jag tänker inte ha på mig någon jävla flytväst och skicka sig. Det är väl klart som fan du ska ha det, din jävla idiot. Jag fick ju ångra. Hanna försökte ju smita. Så det var ju bara... Ja, det var bara lägga benen på ryggen och så klippa benen på henne. Någon jävel hade tagit mina skor och den där sanden, den var så varm och jag kunde inte gå alls. Och ingen bar mig, ingen gjorde någonting och jag fick inte ens tillbaka mina skor. Det var typ som att gå på jävla helvetes väg. Det var jättevarmt. Aj, fitta. Säg att du ska ha mina skor. Jocke, jag ska ha dina skor för fan, mina fötter, kolla! Jag tänker för fan inte bli brännskadad. Men var lite jävla man nu, du är så jävla... Ja, men jag tänker ju inte bli brännskadad. Jag lovar, det är inte fara. Springa. Ta i skorna nu. Nej, jag lovar, lita på mig. Kolla mina jävla fötter, kolla. De är lite röda bara. Du, jag kommer inte överleva det här. Du är ju för fan sandskägg här nu, får se. Okej, nu ska du ta av skorna. Kan du raka bort skägget och ta på dig? Ska du ta av skorna? Ja. Jävla ja, ja okej, okay. Kan du vänta då så ska jag ta med skorna? Nu? Ja. Nej! Hörde du Joakim, ta lite vatten här så att det finnas tid för att du får solsting. Det är för fan vatten! Du behöver dricka nu gärna då, Joakim. Ämta sprit om det ska vara något. Och så tror den där jävla subban att jag ska låna ut skorna till henne för att hon har bränt sina jävla fötter. Aj, fan, jag kan inte. Aj. Det här går skitbra, Elfyn, kom nu. Hopp, och hopp. What? No. No, my, you don't see my feet. No, my feet really, really burn, like fire. I see, no. 1-2, very hard. Fan, vad ditt jävla luder. Åh! Jag var ju nervös när jag skulle göra det, för jag är inte superpassad på flera minuter och jag fick inte ta med någon grogg ut eller någonting. Sen står Hanna och ser ut där som en jävla trimmad kratta. Du ska köra! Ja, jag har väl inget val, för Gustav kommer med en jävla kniv. Jävla hårt, om du inte gör det kommer du seriöst. Du vet exakt vad du har. Ja, det vet jag. Kör vi så jäkla hårt. Is there accidents? No. No accidents. But what if I die? What happened? You die. No, I want to know what happened. I die. Om du dör, då dör du. Yes, but what happens with me?
du läggs i en kista och flygs till Sverige och så blir begravning där. Om de... But what can I get betalt? I want to get paid if I die. Ja, men du får, du är ju död då. Aha. Am I gonna die? No. Am I gonna die? Nej, nej. What you doing? No, no. No. Du är fan den fulaste flytväst jag någonsin sett. No, no. No, nej, nej. Suppose, suppose. Du är fan den fulaste. Kan säga att han kan få suppose. Du är den fulaste människa i flytväst jag någonsin sett. Men titta hur du ser ut. Och kolla hur fan du ser ut. Ja, min är i alla fall färgglad. Din ser ut. Den här ser så jävla bra. Inte gör någon jävla sexig här. Kan vi inte fixa några jävla cigaretter eller? No, no, you fucking chico, fucking tjej. Vad är det där? Vad är det? Varför sitter du? No, no, nej. Nej. Vad gör No, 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 they go, all forever, yes, no, hey. Fick ju åka någon jävla trött jävla gummibåt ut. Jag vet inte vad som finns i det här vattnet, det kan finnas vad som helst. Det var ju hål och det var limmat och jävla grejer. Nada, espero ahora Esteban para que me traiga los bolsos. Voy a cogerme a ese. Vale. Vale. ¿Eres rädd, eller? Det gungar ju så förbannat här ute. Okej, lady. Det gungar ju hela tiden. Joab, no. Joab. What you do? Nej. No, you just playing. You play Joker boy. You sit down, please. Sit. Okay, perfect. No. I'm sat. Up. Okay, down. No. What you do? No, I don't want to die. It's okay. Jag är så jävla illa. För fan, sliter inte den där. Que tienes una pintilla. Jag har ju inga jävla pinnben. Okay, sit down, man. Sit. Jag har inga pinnben. Okay, perfect. Perfecto. Det är inga jävla stolpar jag har från ben. För helvete, ska du kräva mig också? How long is he, are you in the 200 meters. For how long? The height, 200 meters. But for how many minutes? 15 minutes. No. 2 minutes. Okay, perfect. 2 minutes. You in the fly, as the one red button is the one problem. You press it, the parasailing is up. Okay? You understand? No. Där är en sån där jävla fågel som pissar på Martin. Spara här sen så ska han få se. Exakt en sån där lurig jävel där uppe. Vad händer liksom om det ramlar ner mat på fallskärmen och sätter sig en massa jävla fåglar och pickar hål på hela den där? Då störtar ju som en jävla dieseltank ner på 400 meters djup. Okay, man, you first. Yes. Nej. You step here. On Titanic. On Titanic. Come on. Det är ingen fara, alltså. Det är hur bra som helst. Arriba no se marea. Du kommer att må bättre när du kommer upp. Hörru. Jocke. Después me limpias el barco, colega. Jocke, kom igen nu. Kan du vänta? Ja. In the fly. Vad säger du på stream du flyger? Jocke, kom igen nu. Du kopplar fast mig. Ja, han kommer spela fast mig. Venga, yes. Venga. Kom igen nu, Jocke. Venga, det är värsta. Venga. Jocke, kom igen nu. Vänta, en minut. Baby, you very baby. Oof. Jag är så jävla rädd. You lady man. När jag åkte upp så typ ville jag dö. Allt var åt helvete, jag skrek allt. Jag hade ångest. Och sen typ
repen på fallskärmen började typ låta och jag var helt säker på att jag skulle dö. Som ersättare till Jocke fick jag en jävla äcklig jävla spansk jävla äckelkille. Hanna får kalla mig för liksom att jag är fegis. Men egentligen så är det ju hon som är dum i huvudet som utsätter sitt liv. Hur smart är det? Och får du ut av att sitta i en ful fallskärm på 30 meters höjd och se ut som ett jävla mongo. Alltså jag tänker fan inte sitta här. Det skvätter från den där jävla poolen hela tiden. Kan vi sätta oss i skuggan där borta? Nej men vad i helvete då? 10 frimeter vet du? Och vad fan glor du på? Va? Idiot. Jag är som en jävla fegisen bangade där jävla parasailing gliderna. Fan det är så. Dra ut en jävel till en paintballbana och lät Hanna peppra på hon. Där fick jag en nya. Nej jävlar. Där har vi en jävel. Åh jävlar. Det finns ingen sprit i hela jävla huset. Nej, vi får gå och köpa den. Ja. Alla de här ölen och gamla, de ska kastas. Och de gamla, har köpt dem igår eller? De är gamla! Aj, ja. Kör du. Ja, vi går ut och kastar de här. Eller ska vi bli sjuka? Vill du att vi ska ligga magsjuka hela veckan för att vi dricker gammal öl? Men Gustav sa att han kommer bli skitad med mig. Ja, men vill att han ska ligga magsjuk, hur glad tror du han blir då? Gå ut och hälla ut allihop. Ja. När jag sitter där och häller ut ölen, då kommer Gustav ut. Och han är skitarg. Men vad fan håller du på med Martin? Vad jävlar du? Du ser helt rätt ut. Vad gör du? Vad gör du med mina pilsner? De är gamla. För helvete inte gamla. Ett jävla ord till vet du. Du åker ut för att bo på stranden vet du. Jävlar vad det läcker då Martin, din jävla dåre. Åh, för helvete Joakim. Va? Vad håller du på med? Ja, men det, jag håller på att grilla. Nej, men ingen jävla majbrasa vet du. Släpp den här jäveln nu. Du kan inte stå och röka gräs här. Nej, men för fan. Det här blir bra sätten nu och låt mig fixa det här. Gör det här, den här. Det var inget. Idag så kom Jocke och sa att vi skulle gå på restaurang och att han för en gångs skull skulle bjuda mig på maten. Jävla gott alltså, kolla steken. Mm, funderar på den. Entrecôte också. Mm, ja, får se vad jag tar. Jag vill också ha en sån köttbit. Nej Martin, du får kolla på mackorna. Du kan ju inte tro att jag ska lägga ut 150 spänn för att du ska köpa en köttbit. Tror du jag ska äta en macka till lunch eller? Ja men du får ta den här, det finns ju fan jättegott här. Kolla ut någon macka du vill ha. Nej, jag vill ha köttbitarna. Nej, men du blir inget. Ska du vara ute och mat, du har inga pengar med det. Då kan ju du sitta och titta på när jag äter om du tycker det är så kul. Ska jag sitta och äta vatten och bröd när jag är på semester? Martin, ser du vad de här kostar? 4 euro. Ja, precis. Det är 40 spänn. Ja, hur mycket har inte jag lagt ut på sprit typ? Här, oh, här har du. Du får ta bruschett eller knobblansbrott eller någon av de två för 1,80 eller 1,50. Vad är det för något ens? Jag vet inte vad det är, det blev en överraskning. Jag går på toa, ta en kyckling. Jag vill ha den. Jag måste få smaka lite läsk. Vad är det här? Den där knobblansbrotten du beställer. Det är ju för fan parmesanost. Ja, men jag vet inte vad det heter på deras språk. Ska jag sitta och äta ost och vatten?
maten till lunch. Ja, du har ju beställt den där. Tror jag sitter och betalar 15 spänn för att du inte ska äta upp. Kan du smaka? Vad skitäckligt. Kan få en klunk i alla fall. Ja, du kan smaka en. En klunk. En klunk. Men för helvete, ska du dricka upp hela glaset? Vad fan var det där? Ja, men jag har ju svett i vodka. Jag bad ju om det. Du, jag går hem och hämtar pengar nu och så sticker jag till restaurang med Gustav istället. Nej, men vad fan, jag håller ju på att bjuda dig. Det där är... Alltså jag hatar värme, det bara rinner om alltså. Det är ta mig fan det värsta jag vet. Det är inte så jag sitter och gapskrattar när det är så varmt. Vad fan har du gjort? Vad har du gjort? Ja, det rinner om. Det är varmt så in i helvete! Ja, men för fan, ta det lugnt. Du vill inte bli sur för fan för allt. Dra, fan. Vart ska du dra? Gustav! Du kommer ju dö där ute i solen. Joakim, kan du släcka cigaretten? Nu, tack. Nu klappar vi, varv rullar. Jag var så här nära på att skära av hans jävla, korta jävla gamhals. Jag vill ju hem och bara sätta mig i skuggan och bara få knäcka en kall. Sitt inte på Facebook, men det känns så oseriöst. Släng en dator.